börja med att gå bort här och höra vad som är viktigt. Ja. Hitta verktyg och sånt. Jag menar med det. Och så här till grannen så är det bara att köra. Vi är en två av dem som ska åka till Kina, så vi har åkt imorgon till Kina och så ska vi kolla på CSI om vi inte är där på Volvo. I årskurs 2-3 så har man även 15 veckors förlagd praktik och det har vi då samarbetat med företagen på industrin. Dessa företag erbjuder även också in sommarjobb till våra elever. 3 veckor till sommar kan man gå på sommarjobb om man uppfyller vissa kriterier. Man ska ha minst 85% närvaro och man ska... Så gör vi kronan som är den med gula glasen. Det är lagom att göra i årskurs 2. Användarvänlig men också estetisk. Och vi använder oss av modern högskola. I trean har våra elever möjligheter att söka och gå 7,5-poängskurser i CAD-teknik bland annat. Den andra framgången vi haft, det är att det har varit fyllt av entreprenörer i den här staden. Det är så lätt att tänka så här, att vad är Eskilstuna för någonting? Det är väl det är Volvo BM och Assa Stenman och kommunen, liksom, det är stora arbetsplatser. Eskilstuna har alltid levt på sina entreprenörer. Alltså av unga män och kvinnor som har kommit på grejer och varit uppfinningsrikedom. Här hade vi ju rakt nedåtstigande led till killarna som presenterade styrka. Det är för att här ligger en del av Eskilstunas framtid och en del av de här 1000 jobben är precis av er som det ska skapas av entreprenörer och på teknikprogrammet och på industriprogrammet. Va? Och vi ska fortsätta vara duktiga och svarva, borra och fräsa. Det är liksom också grejer som är viktiga för våran stad samtidigt. Så att, grattis tänkte jag säga till alla elever som har valt den här utbildningen, för det här är också en framtid för Eskilstuna samtidigt som vi gör det. Men då får de den och ni applåderar. Det betyder att Teknikcollege är invigt. Va?